Hjärtligt välkomna till en ny vlogg här i vårat vardagsrum. Ja, jo, det. Idag ska vi faktiskt spå, eller ja, vi ska se vad som... Vad är det som ligger i min mage? Är det en pojke eller flicka? Så vi har hämtat massa tips och tricks från er följare, men också från internet. Så det här kommer bestå av 4 delar. 3 testdelar, varav vi ska hälla olja på magen, vi ska testa urintestet och den kinesiska kalendern ska vi prova. Och jag vet inte hur mycket jag tror på sånt här, Denise, men jag tycker att det är kul att göra ändå. Och eftersom vi inte vet heller vad det är så kan det bli... Tänk om vi har jättemycket som tyder på att det är det och sen blir det. Då kanske man börjar tro lite mer på det, jag vet inte. Jag är inte så mycket så här, ja. Jultomten tror jag på, det är väl typ det. Ja. Jag kan inte köra med micken på, det är inte så jättebra ljud det här. Det låter som en gammal så här ljudanläggning från en fotbollsplan när man var liten. Inte uppdaterat sedan 1938. Första frågan. Magens form. Är den låg eller hög? Oj, jag vet inte. Det är alltså ganska låg eller? Eller vad tycker du, Gubbe? Men ganska låg ändå. Men det tycker jag. Ja. Det tycker jag absolut. Ja, vi skriver låg där. Okej, låg. Låg betyder i sådana fall att det skulle kunna vara en pojke. Okay. Hög lika med flicka. Och nu behöver du ha lite minne här, för nu behöver vi veta hjärtslagen från senaste ultraljudet. Oj, det var ju ett tag sedan nu. Men jag tror att det var... Jag vet inte. Har du något konkret exempel på vad det ska vara? Liksom? Under eller över 140? Ja, men då var det över. Över 140? Ja, precis där kring typ. Det var väldigt nära 140 i alla fall. Då så tyder det på att det är en flicka. Så just nu har vi ställningen 1-1. Och upplever du att du har sämre hy? Nej, bättre eller sämre hy? Bättre skulle jag säga. Bättre hy? Ja. Det tyder på att det är en pojke. Är du illamående? Lite mer än förra graviditeten, men absolut inte illamående så att säga. Det finns något som har det värre. Jag kan absolut känna av det typ på morgonen när jag äter frukost. Men... Då tycker jag det ska vara ett ja där. Ja, men det är inte mycket. Nej, men du är ändå... Nej, men du har ändå liksom såhär... Du har satt dig ner och sånt. Det har jag aldrig sett innan. Men... Jag vet inte. Okej, jag säger ja på den faktiskt. Och då står det i sådana fall 2-2 om jag räknar rätt. Ja, det gör det. Jag är flicka. Det är så här är att Denise gränsvärde också för typ smärta och feber och liksom... Ja, det är inte... Hon har inte normala gränsvärden för det. Utan hon tycker alltid så här, det var inte farligt och så kanske det är ganska farligt ändå. Okej. Vad för typ av cravings har du? Allt. Jag gick från syrligt och mycket kött till nu massa sött. Alltså jag kan säga bakelser och sånt kan jag verkligen känna, gud vad gott det skulle vara. Okay. Men lika väl så tycker jag att liksom att yoghurt är ju sjukt gott också. Älskar det syrliga liksom. Om du måste svara något av det då. Du bara får välja en craving som du har mest. Salt och surt eller sött? Sött ska jag säga. Sött. Då tyder det på en flicka. Då leder nog flickan nu. Okej. Craving kött och ost eller frukt? Kött. Pojke. Det är spridda skurar. Ökad behåring. Jag måste ändå säga att mina ben och sånt växer. Nej, benen växer inte. Men... Det gör de, du tränar ju. Inte på längden. Nej, det får man väl hoppas det blir knepigt. Men jag tycker att jag måste raka mig mer ofta, det måste jag säga. Ja, då är det jag på den och jag lika med pojke. Ja. Pappans syskon. Okej, har du fler bröder eller fler systrar i din familj? Jag har en lillebror. Ja, så det är... Det svarar så fint. Ja. Jag har en lillebror. Ja, men jag har en brorsa. Vicky Pelle. Ja, så då tyder det i sådana fall på pojke då. Okej, jag är nervös nu. Vart har din viktökning lagt sig? Alltså, jag vet inte. Har du något konkret exempel? Ben tror jag. På benen, tycker du? Ja. Alltså jag tycker inte jag märkte någon skillnad alls, mer än typ att det har lagt sig på ryggen för första gången. Jag har aldrig upplevt det innan. Nej. Antingen så tänker man känna så här, men man har gått vikt i ansikte och på så här, höfterna och magen och så, kärleksantag och så. Men jag har på ryggen. Det är så väldigt så här, alltså det är helt okej och det är inte så att jag mår dåligt utöver. Men i och med att jag tar ner formbilder
så har jag sett skillnad på när jag typ flexar att men gud, det är någonting som jag inte har sett. Jag har inte märkt av det på övriga kroppen. Men om du säger låren och benen så... Men då kan det nog gå i samma veva här för att framsida lika med pojke står det. Jaha. Och lår, slemstick, baksida och höft, flicka. Så lår, baksida borde ju vara samma liksom, kategori då. Ja. Okay. Har ansiktet förändrat sig? Men jag är väl lite bulligare över kinden liksom. Det är antingen om det blir fyrkantigt eller om det är mer rött och blossigt. Rött och blossigt ska jag säga. Ja, det var flicka igen på den då. Jag vet inte om det är ett övertag, det känns som det. Jag har ingen aning på räkningen faktiskt. Nej. Frusen om fötterna? Nej, men jag är kall. Kallare än vanligt eller nej, varmare? Det beror på när jag ska sova så är jag varm. Ja. Och sen på dagen är jag vanlig. Okay. Så att jag har inget bra svar på den. Då får det bli 0 poäng 0 fråga. poäng då, okej. Har pappan gått upp i vikt? Okej, nu måste jag fråga dig. Vad ska det här kunna avgöra? Alltså det är nu man känner att det är bluff och båg liksom. Så här, pappa gick upp i vikt. Ja, för att han gillar McDonald's. Har fadern i hushållet gått upp i vikt? Nej, han har gått ner i vikt. Men kan det inte vara så att du gick upp i vikt innan du började äta? Innan jul? Det gjorde jag i och för sig. Men vadå, det är väl lika... hokus pokus filiokus. Det är väl julmatens fel mer. Eller julmat, jultacosen. I samma veva som vi fick reda på det innan jul. Så skenar det ju liksom. Okej, ja, då. Ja, då är det pojke i så fall. Okej. Ja. Har brösten förändrats? Nej, det var inte mina. Det var dina. Men de har blivit större. Ja, mina spår är också tajtare. Pojke, står det samma. Jaha. Det är mycket pojke, känner jag. Ska jag räkna ihop det nu, vad det står? Ja. Okej. Pojke 1, 2. Flicka 1, 2. Pojke 3, 4, 5. 7 pojke, 5 flicka. Ja, okay. Just nu. Det är det jag säger, jag tror att det är en pojke. Men den här frågan är typ äcklig, måste den vara med då. Vad står det då? Hur är urinen? Ljus, klart, mörkt. Alltså, det är så här, snälla, det beror väl på hur mycket man dricker. Jag tänkte precis säga det. Det beror lite på vad man dricker. Den här tipspromenaden börjar spåra. Tipspromenad. Så vad är svaret? Men det blir 0-0 då, eller? Alltså, du vet inte, eller? Nej, men det beror på hur mycket man dricker. Ja. Du kollar inte ofta på kisset och sånt, eller? Nej, inte så liksom. Nej, inte jag. Jag står och kollar liksom. Ja, idag nej, det blir jag bra. 0-0 fråga på det. Halsbränna. Ja, men lite mer än vanligt faktiskt. Speciellt på kvällarna. Mycket eller lite / ingenting? Jag har ju inte fått halsbränna som man får syrupstötningar, men det sitter här i bröstet. Så lite. Så lite. Flicka på den då. Ja. Då är det kappen. 6-7. Mycket sparkar. Ja eller nej? Ja. Pojke. 8-6. Ja, jag tror det. Ja. Ja, då om det här stämmer så då blir det en hockeyspelare lillebrorsa. Hårda slagskott från blå linjen. Min säger lilla syster har sagt sen dag 1 och jag tror ändå att så här, man ska nog inte underskatta hans förmåga att förutse framtiden. Nej. Han är barn. Så är det. Men det är så lustigt för hela mitt släktträd består av liksom så här, att man bara har fått pojkar eller bara fått flickor eller majoriteten. Min farfar har liksom 5 söner och min morbror har 3 döttrar och min andra morbror har 2 söner och inte fick ingen tjej liksom. Och min pappa har majoriteten tjejer och en pojke. Så det har varit mycket så här, antingen det ena. Ja, det är väldigt splittat så liksom. Det är inte så mycket 50-50. Nej, exakt. Nej. Så jag tänkte så här, men shit, det kanske blir en till pojke nu då. Speciellt när man läser det här. Så metod 1 som var förhör säger, eller test 1 eller vad man säger. Förhöret säger pojke. Ja. Då har vi 3 andra test att göra så får vi se vad slutresultatet blir utav dem. Ja, då är det dags för kinesiska kalendern. Och då tänker jag att vi kör en virtuell här, en digital. Och då ska man alltid räkna ut kvinnans ålder vid befruktning. Då var jag 26 år. Och sen så... Det är du nu med. Födelsedatum frånkopplad. Tydligen inte. Du blir 27. Det var ett tydligt tecken på att 27 sen. Att Bose-högtalaren visste vad som gällde. 26 år alltså. Och det är jag fortfarande. Och sen så ska man räkna ut månaden för befruktning. Och då har jag räknat ut att det var månad 10. Och då ska de alltså möta sig, de där linjerna. Och ska det bli en färg. Oktober, ja precis. Ja, och dåligt att göra då. Jag har ju sett det här nu och det verkar som att det blir rosa. Ja, så den här är tjej. Så nu står det 1-1.
Det här blir kul. Och det här vet jag att du kollar upp för Vince också, va? Ja. Då stämde den här. Det stämde. Så det är lite läskigt. Och jag har fått så mycket DM som att det finns faktiskt människor som planerar sina graviditeter efter det här. Vilket är sinnessjukt. Folk betalar dyra pengar för att åka till Danmark och du vet välja ut kromosomerna. Men så kan man hitta en kalender på Google liksom. Jag säger som det gamla, de säger det blir vad det blir. Så ja, men så är det väl. Så är det. Ja, då har vi alltså 2 tester gjorda och det står 1-1. Ja. Okej, så nu är det dags för ringtestet och det går ut på att man ska ha ett hårstrå eller en guldkedja. Jag hittar ingen guldkedja. Så ska man ha en ring och så ska man hålla den ovanför magen. Nej, inte nu! Aj. Så, det är klar. Oj. Och om den pendlar, om du ska kolla här, så tror jag att det är en pojke. Men om den går i cirklar så tror jag att det är en tjej. Vadå, pendlar eller cirklar? Ja. Snurrar. Okej, ska du sätta på en ring här då? Ja, och så om den pendlar så är en pojke. Om den går i cirklar så är det en tjej. Men om jag gör det med min hand då? Det får du inte göra. Okej. Blir det vad jag gör då? Nej. Okay. Det är inte så att könet kommer bara puff, försvinna i magen liksom. Och det stod att man skulle ha vigselring, men det... Jag undrar när den kommer. Ja, det måste spara något i livet. Nej, jag skojar bara. Det är lugnt. Vilken vill du ha? Du bestämmer. Jag tar den lilla då. Ja. Så får du hålla den liksom. Ja. Och nu ska jag alltså ligga på magen, tar jag. Annars så kan man inte... Borde ligga på magen, på ryggen? På ryggen. Annars så blir det svårt att ringa den över magen. Hur går det här egentligen? Va? Det är som att jag ska till barnmorskan. Ja, det skulle kunna vara jag. Okej, ska jag göra det här då? Okej, och vad ska jag göra nu då? Ovanför magen. Ska jag bara hålla? Ja. Den måste vara still från början. Den måste vara still från början. Mitt på magen. Högre upp. Den snurrar ju. 100% att den snurrar. Vad var det då? Tjej. Tjej? Tjej leder! Nu kör jag sparar här bara för att lägga in mina. Ja, det är för att hon tror att det är Gollum som sitter här uppe med en ring. Oj, nu gick hårstrået sönder också. Okej, ja. Test 3 av 4 och tjej leder med 2-1. Det här är riktigt kul. Att det tog sån tid för att spela in det här. Ja. Men det här dock, sista testet, det ska jag ta åt mig gärna på för det är jag som ska ringla olja. Okej. Oljetestet, det går ut på att, jag ska läsa här innan till så jag inte säger fel. Man ska hälla några droppar på högsta delen av magen. Är det här uppe då liksom? Ja. Och om oljan rinner snabbt av så är det en pojke. Och går det långsamt så är det en tjej. Men vem avgör det snabbt eller långsamt då? Ja, tittarna. Ja, okej. Så just nu, 2-1 till flicka. Ja. Okej, sanningens ögonblick. Jag kommer inte ens ihåg vad det innebar för det var snabbt eller långsamt. Okej, några droppar bara. Ja. Du är för liten. Det händer inget. Du skrattar ju bara. Det händer inget. Det händer inget. Nej, det händer inget. Det var för... Jag för stor navel. Okej, ska jag hälla liksom här då så att det rinner åt det hållet? Nej, men jag vill. Så att man ser om det är snabbt eller långsamt. Det är det. Men nu varför... Kolla, det går jättesakta. Ja, det gör det faktiskt. Jättesakta. Vad var det då? Tjej. 3-1 till tjej! Då kanske Vince har rätt. Det lät som att jag menar inte att det ska vara något dåligt nu så känsliga tittare tror det. Men, ja, spännande. Okej. Så testet, så förhör säger pojke, testen säger tjej. Ja. Men ändå 3 till tjej då. Plus Vince. Ja. Du kanske har fel den här gången. Och imorgon så har jag ultraljud och det ska ni få hänga med på. Så häng kvar några sekunder för att... See you later alligator. Exakt. Okej hörni, nu är jag på väg till ultraljudet. Jag packar med mig träningsgrejer så jag ska träna efteråt. Jag är så nervös. Men å andra sidan så är jag så himla säker på att det är en kille så att varför ska jag ens liksom... Varför ska jag ens vara nervös? Det finns 2 alternativ och båda 2 är lika bra. Så att du kommer ju inte liksom göra någon skillnad egentligen. Spänt. Jag tror dock att jag inte kommer få filma där inne. Men ja, jag vill ändå att ni ska få hänga med. Så, nu har jag svaret här i. Och jag ska försöka ha ett så bra pokerface som möjligt nu. Så ni inte kan lista ut vad jag precis upplevt. Men
Jag kan säga så här, det är jätteskönt att veta hur man ska benämna bebisen så man inte behöver säga den hela tiden, eller bebisen. Utan nu är det faktiskt han eller hon. Så att det blir väldigt kul. Ni ska få se ultraljudsbilderna, men svaret ska ni få veta nästa avsnitt faktiskt. Och då ska jag överraska Linus med det här. Och då tänker jag typ kanske att man gör några ballonger eller man gör något annat skoj så det blir som ett spel. Ni får jättegärna hjälpa mig med det. Så kommentera jättegärna här nedanför på vad ni har för idéer hur jag ska överraska Linus. Vilket kön det är. Jag behöver alla hjälp.